Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra en liten mukbang. Jag har lite sushi här framför mig. Ni kan se mina fina mjukisbyxor här. Jag tänkte, jag äter, svarar lite på frågor, pratar lite allmänt. Ja, vi kör igång. Jag har lite sjögrässallad här som jag tänkte börja med att äta. Jag har inga pinnar heller, så jag får äta med gaffel. Alltså man ska egentligen inte prata i sådana här videos. Utan bara äta. Typ. Så jag har fått en fråga. En fråga. Jag läser. Inte korrekt. Saknar du att bo i Trelleborg nära dina föräldrar och vänner? Svårt att... Så att nå maten här. Massa grejer i vägen. Alltså jag hatar att äta sushi med gaffel. Det är mycket svårare än med pinnar. För att svara på frågan. Så nej, det gör jag inte. Jag har alltid, innan jag flyttade, tänkt så här att jag kommer aldrig någonsin flytta från Trelleborg. Jag kommer bo här hela mitt liv. Men sen så flyttade jag ju för typ 3 år sedan eller vad det är. Och nu skulle jag inte kunna tänka mig att typ någonsin flytta tillbaka. Alltså jag känner liksom inte att jag har någonting som håller mig fast där. Det är liksom inte, alltså det är inte jättemånga av mina gamla vänner som jag alltså träffar mer. Jag har kontakt med vissa, men en del inte. Och nej, alltså även om typ jag och Sebbe skulle göra slut så hade jag nog bott kvar i Helsingborg eller typ flyttat till Malmö för att det skulle vara lite närmare till att, ja men alltså träffa vissa vänner och så här. Men jag tror inte att jag hade flyttat till Trelleborg igen. När vill ni ha barn om ni vill ha det? Och... just nu så om jag får svara på frågan så skulle jag inte vilja ha barn. Men jag kanske vill det i framtiden. För just nu känns det väldigt jobbigt med ett barn. Alltså även om jag tänker fram i framtiden just nu så känner jag bara fy fan vad jobbigt att ha en unge. Så jävla jobbigt att inte kunna göra precis som man vill. Typ en dag när man vaknar upp och känner att alltså idag vill jag bara ligga i sängen och inte göra någonting. Det kan jag fan inte göra om jag har en unge. För den behöver aktiveras. Så nej, alltså en ganska stor del vill inte ha ett barn. För just för att det är jobbigt att ta hand om ett barn. Men sen samtidigt,
Så jag kan ändå tänka mig ibland att det kanske hade varit roligt att ha en liten typ miniatyr av Sebbe som sprang runt. Och alltså vi har ju pratat om detta. Och om vi skulle skaffa barn så kommer vi ju inte skaffa barn innan jag har fyllt 30 i alla fall. Om det väl blir ett barn så är det ganska lång tid fram i framtiden. Alltså jag vet inte, jag kanske typ så här vill ha ett barn när jag är typ 35. Men innan dess så, nej. Det känns väldigt långt borta i alla fall. Och ja, alltså det är absolut ingenting jag går och längtar efter. Sen är det ganska svårt också att planera om man vill ha ett barn eller inte. För alla kan faktiskt inte få barn. Och det vet jag ingenting om än. Jag har inget bordskick. Ät som en gris. Alltså sjögrässallad är så jävla gott. Jag dricker Pepsi Max. Jag vill egentligen ha vatten. Men vi hade inget kallt vatten. Och det blir typ inte helt kallt i kranen. Så inte så nice. Hur jag trivs i Helsingborg. Och jo. Just nu. När jag spelar in. Så är det faktiskt det är den 31 mars. Alltså, våra grannar kan se rätt in här. Man bara, hej. Sitter jag och spelar in mig själv när jag äter. Men idag, jag spelar in sedan 31 mars. Och vi har bott här i månaden nu. Vi flyttar ju in den 2 mars. Eller flyttar hit, ja. Typ. Lite mindre månad. Och än så länge så måste jag säga att jag trivs väldigt bra. Alltså jag börjar typ redan bli mätt. Nej! Nej, men jag trivs väldigt bra. Jag trivs jättebra i lägenheten. Den är jättefin. Trivs mycket mer i denna än den förra. Den är ju 20 kvadrat mindre än vad vi hade innan. Men jag tycker inte att det märks särskilt mycket. Och ja. Ja men lägenheten är fin. Jag har varit ute och gått jättemycket. Och det är liksom verkligen jättestor skillnad. Alltså bara i området som vi bor i. Det är ju typ större än Ljungby. Det finns jättemycket fina platser ut att gå på. Ja, alltså massa promenadstråk och motionsspår. Och det går liksom välja, vill jag gå en liten skogsmiljö? Vill jag gå bland nybyggda hus? Ja, men alltså man kan ändra sin miljö. Det tycker jag är trevligt. Jag går ner till havet. Jag går i centrum. Väldigt nice. En sak som är sjukt skönt med att bo här. Det är att man faktiskt kommer härifrån. Alltså när vi bodde i Ljungby. Det gick inte att ta sig därifrån. Typ utan bil. Här. Vi är inne i centrum. På typ 3 minuter med tåg. Bussar och tåg går hela tiden. Det går lätt och smidigt att liksom ja, men ta sig till Trelleborg. Det går lätt och smidigt att ta sig till Malmö. Och det finns jättemycket att göra här. Så är det ju lite svårt att göra saker eftersom ja, tiden
vi har just nu. Så är det inte jättemycket som finns att göra. Men liksom, man kan åka till Väla. Vi har Ikea jättenära. Det är skönt om man behöver köpa någonting istället för att behöva köra 10 mil fram och tillbaka liksom för att man behöver en sak på Ikea. Såna saker. Verkligen jätteskönt. Och det är så sånt som jag liksom har saknat med när jag bott i Ljungby. Alltså jag trivdes inte alls i Ljungby. Jag hatar att bo där. Men jag trivs jättebra här. Jag trivs jättebra i området som vi bor i. Även fast det liksom ligger i utkanten av Helsingborg. Så är det liksom inte så långt in till centrum. Det är typ 5 kilometer in till centrum och det är väldigt lätt att ta sig dit. Och jag trivs bra här i området. Jag tror inte jag hade... Alltså det hade känts lite jobbigt att bo liksom mitt i centrum för att det är lite mycket folk. Så jag tycker om området vi bor i. Åh, alltså allting bara går sönder med gafflen. De bitarna här ska jag ge till Sebbe, för de äter jag inte. Sen så fick jag en fråga om mina framtidsplaner. Ja, alltså mina framtidsplaner just nu. Det är väl att plugga. Bli färdig med det. Börja jobba med det. Och ja. Gör det fint i lägenheten här. Ja, man fixar här i lägenheten. Göra den fin. Jag vill liksom att vår lägenhet ska... Men här ska vara mysigt. Och det ska liksom... Vi ska hellre vilja vara här hemma än att åka någon annanstans. Så att detta verkligen är så här favoritplatsen någonsin. Sen någon gång i framtiden så har vi ju... Oj. Har vi tänkt att vi ska gifta oss. Ja. Vi... nej men det finns... Alltså jag är inte så här... Att jag har stora, stora drömmar om att resa. För det har jag verkligen inte. Alltså, om jag ska vara helt ärlig. Så tycker jag att resa är typ jobbigare. Alltså det. Och det man får ut av det så tycker jag att delen man att behöva typ flyga och sånt här. Är så pass jobbig att resan i sig. Inte riktigt värt det. Typ. Men det finns ju olika ställen jag skulle vilja åka till. Jag skulle vilja åka på... Ja men typ någon chillsemester bara med Sebben. För det har vi aldrig gjort. Men typ bara så här all inclusive. Bara ligga i solstol i en hel vecka. Och inte tänka på någonting. Det skulle jag vilja göra. Sen så... Har vi olika ställen så här som vi har pratat om att vi skulle vilja åka till. Men jag känner liksom vi har väldigt många år på oss att göra det. Så det är liksom ingen stress med det. Sen så finns det ganska många ställen i Sverige som jag skulle vilja åka till. Alltså jag vill typ hellre semestra här än att åka utomlands. För det finns så många fina... Alltså platser i Sverige som jag skulle vilja åka till. Sen så skulle jag vilja skaffa en naken katt. Så
fan. Men inga övriga familjemedlemmar vill ha en sån. Utan det är bara jag. Det är typ mina framtidsplaner. Någon gång så... om... ja, men typ... om... mer än 5 år. Så skulle jag vilja köpa någon bostad. Alltså min största dröm hade varit att köpa alltså ett riktigt gammalt hus. För att jag tycker det är jättefint. Men ja. Sådana som jag har tittat på. Här i Helsingborg. Ja, de kostar typ minst 15 miljoner. Så det lär ju inte hända. Men att vi köper någon form av bostad. Antingen att vi köper en lägenhet. Eller något form av hus. Typ ett litet radhus eller något sånt här. Alltså ingen av oss är särskilt intresserade av att ha typ en stor trädgård eller så. Det är ingen som vill klippa en gräsmatta. Men ja, det är väl typ framtidsplanerna. Faktiskt. Och nu är jag jävligt mätt. Och orkar inte äta en endaste bit till. Så det får faktiskt vara slut med denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Att ni har tyckt det var kul att äta middag med mig. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Och glöm inte att lämna en kommentar innan du lämnar videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger ut. Hejdå!